Och ja, nu ska vi börja på en ny Let's Play. Ska vara nu väl och vad ska heta? Kommer noll skatt i... Men varför gör så många med det så här? Kommer noll skatt i... Malå. Ska vara på survival. Så har vi på fusk. Då tar vi default. Då söker vi ut så vi med Malå. Fast jag vet inte om det kommer göra något igen, men nu kör vi. Men vi i ska vara stort. Så vi nu är det är rätt av kommunalskatt i Malå. Kom igen. Och bara spana på dem. Så jag spanar nu. Och man med björkar. Vad trevligt. Options. Ska på peaceful. Men vad har jag för ljud på? Music Sounds Master Room 46. Jukebox, notebox, men inte på 100. Varför har jag allt på så hög volym? Jag har 64 också. Creatures har jag inte ens på. Vendor 46. Music på 30% för att det ska vara bättre. Då får vi hugga lite björkträd. Oj, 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 trevligt. Vad är det som... Nämen! Är det inte en vit tiger? Och lite rävar. Alltså, den kommer inte att attackera mig nu. För jag... Den är peaceful. Oj, det var snölandskap i bakgrunden. Nu ska vi se. Vi ska hugga på ett träd. Och så ska vi hitta ett litet bra ställe så vi kan bo. Så, då måste vi på det trädet. Så, går vi vidare vid vitigespår. Oj, oj, oj. Oh my gosh, det är fast en skogsbrand här. Vi tiger. Jag måste fly. Vilken grisbjörn är allt? Brinner ju fan upp. Björnarna dör. Vatten. Vi har inga hinkar. Och så... Ja, jag bara lyckats hitta en skog som består av björkar. Mystiskt. Men i den här skogen kan vi inte bo, för vi kommer ju fast att dö. Träden minner upp, djuren dör, alltså det kommer vara så bra. Sad. Upp. Rävarna där. Ska vi simma över så vi kan hitta något annat. My gosh. Det här var ju freaking mycket, men... Vi ska fly från björkskogen. Och till en skog av... lite trä. Oj, där är ju sån där dark oak. Sån där indianka. Indianka ner. Där är ju, vad heter de, vildsvin. Nu kommer vi hitta sån här, vad heter det, Woodland Mansion. Okej, en räv som jagar fåglar. Lite vind kanske, men nu. Nu har jag gjort en liten träyxa här. Så ska vi hugga ner resten av trädet så vi kan ju fortsätta bygga på det här huset. Alltså jag når inte hela vägen upp. Det är som är problemet, men jag... Ska se, jag har byggt mitt hus här uppe. Där är Dark Oak. Det är det enda jag lyckas hitta nu som inte är björk. Så...
väldigt mycket. Här får vi, oj, 52 är ganska mycket. Ska vi se vad ser den där. Är det en mansjet? Nej, det är en liten hane. Vad ser det? Jag måste ha fått äpple för att kunna tänka dem. Så, vi ska ha 4 höjd i taket. Som så här. Okej. Okay. Ska jag fönster också. Så ska vi skaffa lite djur. Det är många djur vi ska ha, men vi ska ha en get. Okej, okay, jag har ju de getna för jag stångas här. De där. Vi kan skaffa. De där kan vi ha. De ska inte kunna bli bra vänner. Ja, vänner, vänner vet jag inte. Oj, oj, oj. Just, nu har de ätit upp våra items. Oh. Hur blir det här då? Och så placerar vi den fel. Så, oj, oj, oj. Hur ska vi använda det som golv faktiskt? Behöver vi natt? Det är ingen säng att sova i. Men jag såg att det fanns svår, det bara så vi ska gå. Ja, vi blir tyvärr tvungna att döda lite på honom för att kunna få ull. Men så är det. Nej men hej! Att du kom hit. Oj, oj, oj. De bara droppar in här. Typ, vi måste göra en dörr här. Jag har ingen sand nu. Så kan inte göra glas, men nu går vi ut och hugger lite mer trä. Oj! Just det, hade ju inte blivit färdigt taket. Hade jag ju glömt bort. Ja, det får bli nu part 1 av kommunalskatt i Malå. Så då ses vi sen.